Upp Alling så att säga, taxi till oss från Gröna Lundsparken. Så här ser det ut just nu. Har inte gjort någonting med det här. Bara för att liksom kolla runt här. Motorcykelsupporten blir väldigt bra det här och hela det här området. Vilket bra lyft. Tycker det blir perfekt här. Det är väldigt bra den här skruven och sen så in i tunneln och sen så bort. Och vilda musen här. Ja, det blir bra det där. Sen ja, till en till support här, rakt över här. Kvasten och sen har jag börjat ändra färg här. Det blir bättre. Ordnat den färgen. Mer orange brun färg. Det är så här istället så. Nej, vi kör. Vi måste ändra. Hoppas det är bra med er och allt sådär. Jättegärna skriv kommentarerna i mer feedback. Uppskattas jättemycket.
Det här blir väldigt, det här blir bättre. Så där ändra. Så där är det klart. Nu så tror jag. Nej, det är där vi missat. Där uppe sen.
Sådär då. Det har varit ju bättre. Det var snygga silva. Lite shops här.
Tog nog en till där va? Ska vi se här.
Nu blir det så fräckt.
Jag borde ju hyfsat bra det här. Det är vi bra det där. Sådär någonting då.
Det blir ju inte bättre det här. Kan det vill vara så. Bläckfisken blir ju bra här ju. Ta ett varv runt där.
Så där blir det så bra ju. Typ av det här. Där svävade, det var inte så snyggt liksom.
Vi är bra det här. Så se här. Det är bra det där. Nu vad som hände med Jetland efter den där olyckan alltså. Se om jag hoppas de beställer nya tåg och gör den bättre liksom. Skulle göra den vi gjort för länge sedan. Överstor.
Överstor. Jag tar den här western, det blir bra. Nej, men det är så bra det där.
Så där någonting där. Du besegrar med det här. Arbetar. Jag blir mycket snyggare. Så nu ser lite inblick jag tänkte där, men kanske ändrar till samma byggnad som här. Jag tar den här väggen här och så byter ut alla de här också. Det var coolt.
Är det med kasten byggnaden här? Det blir bra. Så börjar det nog likna något. Vi säger så för denna gång, så får ni ha det så jättebra. Så får ni ha det så jättebra och ta det lugnt liksom. Så önskar jag på återseende. Tack och hej för mig. Hej!